Välkommen till Påtår, en inblick i HRs verktygslåda. Idag ska jag visa dig hur du enkelt och snabbt bygger en mikrokurs i Talent Learn. Vi hoppar in direkt. Så vi börjar med att klicka in från startsidan på Skapa, Hantera aktiviteter och sen Skapa ny aktivitet. Här kan vi välja på lite olika typer av lärandeaktiviteter, men vi väljer mikrokurs såklart. Då hamnar vi på den här sidan kring kursens namn och ägare och beskrivning. Och jag kommer skapa en mikrokurs om IT-säkerhet och phishing här idag. Så då döper jag kursen till det. Ägare, jag låter mig själv vara kvar. Och beskrivning lägger jag också in. Det är nämligen så att all information här är synlig för deltagare. Så att det är lika bra att skriva den ordentligt från början. Men man kan ju gå tillbaka och uppdatera den om det behövs. Beräknad varaktighet. Jag kommer köra 15 minuter. Men en mikrokurs ska inte vara längre än 15-20 minuter för en bra lärupplevelse. Vi hoppar ner till visuell profil. Och här behöver man egentligen inte ändra någonting. Eftersom att det är inställt utifrån din organisations grafiska profil. Men jag kommer välja en startbild. Och den här är då synlig för deltagare också. Och den laddar jag bara upp från datorn så. Då har vi skapat kursen. Och då hamnar vi här på kursens sida där vi kan påbörja bygga den. Och en mikrokurs kan genomföras på vilken enhet som helst i Talent Learn. Men den är speciellt framtagen att genomföras på mobil. Så att det är bra att ha det i åtanke när man bygger kursen. Och då kan man skapa sidor så att man inte behöver scrolla på mobilen hur länge som helst. Utan det blir som ett naturligt avbrott. Och det blir ju naturligtvis en bättre lärandeupplevelse. Och mikrokurser kan vara 1-6 sidor långa om det ska vara en bra lärupplevelse. Du kan lägga till fler om du vill. Men jag skulle säga 1-6 sidor är det absolut bästa. Men min kurs är kort så jag kommer hålla mig till en sida. Och då klickar jag här på skapa sida. Och det första vi ser när vi klickar på skapa sida är att det redan finns någonting inlagt här. Och det är vad vi kallar för element. Och element är alla typer av sätt att visa innehåll på. Och jag kommer visa dig några olika typer av element idag. Det finns många olika men här är några av dem. Och det som är inlagt är en rubrik, en brödtext, en linje som avskiljer och en bild. Och alla element kan man ta bort eller redigera genom att högerklicka. Så om man vill ta bort ett element så klickar man här. Eller så kan man klicka här uppe på kontrollpanelen och ta bort också. Och då tar jag bort den här bilden. Och ångrar jag mig så klickar jag uppe på ångra på kontrollpanelen. Men jag vill redigera det här elementet. Till exempel så vill jag ta bort den här överliggande texten och texten under bilden. Jag högerklickar, klickar in på egenskaper, tar bort visa bildtext. Och visa textöverlagring. Och här kan jag också hämta en bild från min dator, vilket jag gör. Så, då har vi fått in en bild här. Jag kommer också lägga in en rubrik och en brödtext. Vad är phishing? Och sen så kör vi också texten här. Perfekt. Och mycket text kan bli jobbigt att läsa så det kan vara trevligt att bryta upp den lite grann. Och då klickar jag på nytt element. Och här ser vi massa olika typer av element vi kan nyttja. Men jag väljer lista. Och då kan jag lägga till hur många punkter jag vill här helt enkelt. Så. Där var jag nöjd med min punktlista. Jag vill också lägga till en video. Och då klickar jag igen på nytt element och väljer video. Och videon precis som bilden går att redigeras. Vi kan ta bort den överlappande texten och texten under. Och det vill jag göra. Så då klickar jag på egenskaper. Och klickar ur då. Jag kan också klicka i att jag vill att användaren måste se hela videon för att slutföra kursen. Men det skulle jag vanligtvis klicka i, men jag kommer inte göra den här gången så att vi inte behöver kolla på hela videon när vi förhandsgranskar. Så jag klickar ur den. Och med video så kan man antingen ta en
en länk från YouTube, Vimeo eller ladda upp från sin egen dator. Men jag väljer YouTube-video och så lägger jag in URL:en och OK. Och då har vi videon uppe. Men jag har också mer information jag vill lägga in och jag vill undvika att det blir för mycket text. Och då tänker jag använda mig av en utforskande bild som är ganska trevligt för att formulera lite styckvis information till deltagarna. Jag klickar på nytt element, väljer utforskbar bild och lägger till den. Och då kommer den här nere. Och jag vill redigera den så jag klickar på egenskaper och jag tar bort visa bildtext under bilden. Och jag vill ladda upp en bild från min dator. Så i min phishingkurs så vill jag visa hur ett phishingmail kan se ut. Och vad man ska tänka på när man ser ett phishingmail. Så då gör jag helt enkelt så att jag klickar där jag vill att texten ska vara. Här. Och sen så högerklickar jag på den punkten för att redigera den. Jag klickar på egenskaper. Och sen kan jag lägga in den texten jag vill ha. Här vill jag att deltagaren ska veta att de ska kontrollera att avsändaren ser korrekt ut. Och sen lite mer text om vad man behöver tänka på där. Så det lägger jag in så. Och jag tänker faktiskt lägga in 4 punkter. Så jag gör det nu på en gång. Då har jag fått in min utforskande bild. Jag vill också lägga till en rubrik över den bilden. Och då klickar jag in på nytt element. Rubrik. Och lägg till. Det här är vad man ska tänka på. Men nu ligger ju rubriken under bilden. Jag vill ha den över. Så då flyttar jag den enkelt genom att bara dra den ner. Så. Jag vill också lägga till information kring vart deltagarna kan hitta kontaktuppgifter om man har utsatts för phishing eller misstänker phishing. Så jag lägger till en rubrik och en röd text också. Det kan vara bra att avsluta en kurs med några frågor för att se deltagarna faktiskt har tagit till sig innehållet. Så jag lägger in ett nytt element. Jag lägger in en fråga. Och frågeelementet kan man ändra genom att klicka på egenskaper. Och så kan man välja om det är en envalsfråga eller flervalsfråga. Jag kommer köra envalsfråga. Och man kan även fylla i responsen när deltagaren har svarat. Jag kommer inte göra det nu, men det går att göra det. Och jag vill att deltagarna ska svara på vad phishing är för någonting. Så jag lägger in en fråga kring det. Klickar här för att lägga till fler alternativ. Och så vill jag markera rätt svar. Och det gör jag enkelt genom att bara klicka här. Det sättet. Perfekt. Och nu har jag fyllt på den här sidan med allt innehåll jag vill ha. Då vill jag ju förhandsgranska och se hur det ser ut. Då går vi igenom kursen. Testklickar här på den bilden. Det ser bra ut. Vi testar också frågan. Kolla svaret. Det var rätt. Det här ser bra ut. Jag är nöjd. Då sparar jag. Och går tillbaka till mikrokursens startsida. Genom att klicka här.
Nu är vi inne på sidan där vi kan skapa fler sidor om vi vill. Jag kommer bara ha en sida, men skulle jag haft fler så skulle jag kunna byta ordning på dem om jag vill. Men vi låter det vara så. Och eftersom att jag var nöjd med den här sidan så vill jag publicera den. Och då är det alltså den här sidan som är publicerad, inte hela kursen. Och innan vi publicerar kursen så kommer jag klicka på förhandsgranska igen. Så då ser vi hur den ser ut från början till slut. Då klickar jag här uppe. Starta. Texten ser bra ut, videon är inne. Punktlistan är där. En trevlig bild. Utforska bilden på plats också. Lite mer text. Och sen avslutningsvis en fråga. Och så klickar man på avsluta. Jag har slutfört mikrokursen. OK. Jag är nöjd. Då klickar jag på publicera mikrokurs och den är redo att distribueras. Och så enkelt är det att skapa en mikrokurs. Tycker du att det låter intressant? Skanna då QR-koden för att komma i kontakt med någon av våra experter som visar dig mer om hur du kan nyttja Talent Learn i din organisation. Tack för att du tittade!